trenden och gör Mercy, ja. Nere i Babylon jag säger den heter Baller bak. Hur många år står upp? 15 och sa 10 det var Baller bak. Den heter Baller bak. Hur många år står upp? 15 de sa men 10 det var. Den heter Baller bak. Hur många år står upp? 15 och sa 10 det var Baller bak. Den heter Baller bak. Hur många år står upp? 15 de sa men 10. Säg skönheten och odjuret i virvlande dans. Staten och kyrkan i och helig allians. Kikarsikte fin istället på diger avans. Demokratisk boogie för mammons jublande fans. I det palatsens utopiska glans. Smaka lite gammal eller romersk dekadans. Protestera mera kanske verkar vara när man till hans. Men utan Jesus i ditt hjärta har du inte chans. Baller bak. Hur många år stannar upp? 15 och sa 10 det var Baller bak. Den heter Baller bak. Hur många år stannar upp? 15 de sa men 10 det var Baller bak. Hur många år stannar upp? 15 och sa 10 det var Baller bak. Den heter Baller bak. Hur många år stannar upp? 15 de sa men 10. I vår globala by hur mysigt vi får när lilla bredbandsgubben kommer med presenter till de små. Farbror polisen i det sovrum står och håller koll på när du kommer och